Med Stefan Berg, generalsekreterare för SISU Idrottsutbildarna och Riksidrottsförbundet. Vi ska prata valfrågor. Och om vi börjar med första valfrågan, idrott för äldre. Ja. Varför är denna fråga så himla viktig och varför är det en valfråga? Vi pratar ju mycket om idrott hela livet och ett livslångt idrottande. Och från RFC tyckte vi och tycker vi att vi har gjort lite för lite med riktade insatser mot de äldre. Att faktiskt erbjuda meningsfulla aktiviteter för den gruppen också. Vi tror att många fler, de som är lite äldre, alltså plus 55 eller 65 rent av, skulle vilja idrotta mycket mer och göra det i en förening. Alltså vi tror ju på att föreningen har ett mervärde. Att det händer någonting annat förutom att man rör sig tillsammans och idrottar. Att man får en gemenskap, en samhörighet. Så vi satsar lite grann på att försöka få ett ljus på den frågan för att få fler äldre att börja pröva på idrott, även när man kanske har passerat både 65 och 70. Vad innebär denna satsning rätt konkret? Ja, det vi vill göra är att faktiskt stimulera våra specialidrottsförbund att ta fram ett antal utvecklingsprojekt på metoder, verksamheter, aktiviteter som kanske är extra lämpliga för äldre. Det kan handla om gymnastik, det kan handla om bollidrott av olika slag och så. Allt i syfte att ha ett batteri av bra aktiviteter att erbjuda på så många platser som möjligt. Så det är ett sätt att på något vis vitalisera våra medlemmar att tänka fram riktigt bra verksamheter för äldre. Och i det ligger också att man måste på föreningsnivå fundera hur anpassar vi föreningens verksamhet så att de äldre, de seniorer vi kallar dem för det, att ryms i verksamheten. Att vi har halvtider och ledare och sådär. Och hur skulle en sån här satsning i föreningen kunna se ut för äldre? Kan du ge något exempel? Ja, att man måste börja fundera, var finns vi rent geografiskt? Vilka bor i närheten av oss? Vilka nätverk har vi för att kanske stimulera och motivera äldre att komma hit? Och sen tror jag prova olika saker, alltså testa olika sorters verksamheter. Man kanske kan ha en sorts enkel idrottsskola för äldre. Man får pröva på vilka verksamheter fungerar just på vår plats. Och så tror jag det är bra att hitta riktigt, riktigt vettiga ledare som tycker det är kul, va? Att kanske få en kick av att få jobba tillsammans med äldre och aktivera dem på ett bra sätt. Skulle du kunna förklara idrottsrörelsens betydelse för samhället i en mening eller två meningar? Och det här med idrott för äldre är ju en viktig del såklart. Jo. Vi lever ju i ett land med en fantastisk idrott. Alltså för oss är idrottsrörelsen något så fundamentalt. Det brukar vi ha i vårt DNA på något sätt. Det här att vi svenskar, vi älskar idrott. Att utöva idrott, att se på idrott, att vara en del av idrottsrörelsen. Och vi älskar ju också att vara ideellt engagerade. Och det är ju en gåva i sig. Och jag brukar säga, skulle man ta bort vårt ideella engagemang, då skulle vi, tror jag, vår idrott falla ihop som ett korthus. Så att skulle man säga något väldigt kort så är ju faktiskt rörelse och idrott, det är ju grunden till ett gott liv. Och så är det, tror jag. Alltså jag brukar säga att vi underskattar ibland vår betydelse. Alltså idrottsrörelsen betydelse för ett Sverige, för ett land som vi lever i, är otroligt stor. Och det skulle kunna berätta, tror jag, ännu mer om alltså vår samhällsnytta, vår betydelse för samhällets utveckling. Ungefär så.